När man nämner Österlen så tänker nu många på bed and breakfast eller kanske konst och kultur och ja, förstås den vackra naturen. Men Österlen och Ystad är också basen för mogna företag som inte alltid fått det fokus de förtjänar. Många har känt sig trygga, stannat upp och haft svårt att utvecklas och expandera. Det har gjort att regionen halkat efter jämfört med övriga Skåne. Tillväxten har varit lägre och avstånden har ibland blivit en mental gräns för att uppnå ökad konkurrenskraft. Men de senaste åren har det skett en förändring. 900 anställda från 50 företag har nämligen satt sig i skolbänken och låtit sig utbildas. De har inspirerats till att ta sina företag ett steg längre, att gasa på och våga satsa och verkligen tro på sig själva. Under några vackra vårvinterdagar gav vi oss ut på de skånska vägarna för att träffa några av dem. Vi var nyfikna på hur allt startade, på tillväxtskolan och på de företag som varit med. Vi ska nu träffa 6 mogna företag som under nästan 3 års tid varit med i Tillväxtskolan. Vi kommer att lägga lite extra fokus på 2 av dem och ge dem chansen att berätta mer detalj vad allt handlar om. Vi börjar med Gebo Snickerier från Glemmingebro som har 14 anställda, tillverkar dörrar och är ett familjeföretag som gått i arv i generationer. Gebo ägs av Gunn-Britt och Eilon Nilsson, men har dottern Anna tagit över stafettpinnen och ska leda Gebo in i framtiden. Företagets utveckling har väl gått följt just det här som mogna företag gärna gör, att man har en tillväxtkurva i de första 10-15 åren och sen hittar man en nivå där det fungerar bra och sen blir man nöjd och stannar där. Vad jag tror är att man kanske blir lite mer hemmablind och lite mer traditionsbunden, så här har vi alltid gjort i Österlenregionen. I likhet med många andra, alltså i glesbygdsområden, det är ju inte säkert inte unikt för Österlen. Men kanske mer eftersom det har varit sån fokus på tillväxt i Malmö, Lund, Köpenhamn, Öresundsområdet. Nästa företag vi ska besöka är Avimex i Simrishamn som har 8 anställda och säljer ström- och belysningssystem bland annat till fordonsindustrin. Avimex startade 1986 och 2001 tog de båda bröderna Stefan Eld och Henrik Ingemansson över alliansen. Det är Stefan som är vd och vi börjar vårt besök med att fråga honom varför han trodde det var så dåligt fokus på just de mogna företagen i regionen. Man tar mycket för givet. Helt klart. Företag som har funnits en lång tid, som de rullar på. Det sker kanske inga stora förändringar, men de finns. De är stabila, de är skötsamma. Man tar dem för givet. Och då, det är ingen som liksom ställer frågan, vad kan vi göra mer för er? Givetvis är det ju uppmuntrande att man fokuserar på nyföretagande, för fler företag och hjälpa dem igång så de också kommer. Men man glömmer lätt bort, vad behöver de som finns? Vi har ju haft en utveckling hela tiden, men vi har kommit upp, vi kom ju till en gräns där man började bli lite rådvill om vägval och hur man ska hantera en tillväxt. Vilka organisatoriska förändringar kommer vi stå inför som vi inte har kunskap om i princip. Så det har ju varit, det var ju rätt många frågor som vi inte hade svar på, kan vi säga. Bakgrunden med Tillväxtskolan, idén, det byggde på Sparbanken Syd som är en tillväxtmotor i regionen. Hur kan vi ta ett grepp till för att öka tillväxten i regionen? Och vad är det bästa? Jo, det är att samla ett antal intresserade företag och komma med ett förslag på hur vi skulle kunna lyfta tillsammans. Som samtidigt blir ett bra nätverk i framtiden. Det var så grundidén var. Och sen tog jag hjälp av några konsulter och vi satt och spånade lite och då föddes Tillväxtskolan. Jag
Jag tyckte att det lät väldigt bra och jag fastnade speciellt för, nu kommer jag inte ihåg vem det var som sa det, men någon på det informationsmötet sa ge mogna företag en spark i häcken. Och det var precis vad jag kände att vi behövde. För vi var nöjda och vi behövde ruska loss och komma igång med någonting nytt. Jag tror inte det tog en vecka innan vi hade bestämt oss. Vi fick lite info om projektet. Det var ju i sin linda som det var första projektet. Men vad det gick ut på och vad var målet med projektet. Och vi tog in den här informationen dels till ledning men även med samtliga anställda. Och det blev positiva reaktioner hos alla. Så att frågan var enkel. Den geografiska placeringen av Österlen är ju ett problem, men den minskar med tanke på kommunikation och vad det gäller datakommunikation och så här, så spelar det inte så stor roll var man är placerad idag som det gjorde för kanske 10-20 år sedan. Men däremot, det man märker här ute på Österlen, det är kanske tillgången på resurser. Alltså att anställa personal kompetensmässigt så verkar det som att många vill dra sig västerut. Och det kan vara ett problem när vi söker personal, att hitta kompetent personal. Begränsningen har ju varit mycket inom företaget här. Alltså, möjligheterna har säkert funnits och vi har blivit påminna om dem från nära och kära. Men inte hunnit och orkat ta tag i det. Eftersom vi är så små som vi är så har det bara det dagliga som har varit prioriterat. Så jag brukar säga att vi har tittat fram i dataskärmen ungefär med att hjälpa våra kunder med offerter och förslag och sånt här. Och sen har liksom inte tiden räckt till, så man har liksom inte lyft blicken riktigt. Jag fick det via min bank. Fick jag ett brev från Tillväxtskolan att de tänkte starta upp ett projekt. Och att jag var inbjuden till detta projektet, att de skulle presentera det. Och jag är ganska öppen och är positivt inställd både till förändringar och möjligheter. Så jag gick på den här presentationen och det var ganska mycket folk. Och det var de där stora grabbarna var där, oss och jag. Och då blir man liksom, åh, det här är nog ingenting för mig, tänker man ju först. Men att jag tyckte det var jätteintressant. Och ja, vi satsar. Vi testar och ser. Ja, förväntningarna var egentligen inte så där jättestora. Utan jag visste för lite om det från början för att liksom kunna ha egentligen en riktig åsikt. Men jag tyckte det var väldigt spännande. Så tänkte jag, vi får prova, se, testa. Gör man inte det så lär man sig aldrig någonting. Jag tänkte EU-projekt, att det var komplicerat, att det var ingenting för oss. För vi har alltid känt att vi vill inte ha några bidrag, vi vill lösa det med liksom egna metoder och på egna sätt. Så att första gången jag hörde talas om Tillväxtskolan så tänkte jag, nu är det ett projekt här som vi aldrig orkar vara med i. Så var jag med på den första informationen och fick då reda på att det kom till bli ett stort stöd ifrån då Sparbanken Syd som drev det och att det blev ett stort stöd ifrån en organisation. Och som de uttryckte det då så kände jag att det här är verkligen någonting för oss, för vi hade ett uppdämt behov av utbildning och personal. Vi kände liksom att vi ville göra mer med dem. Och det kändes rätt att komma igång med det i detta forumet eftersom man kunde få stödet. Tillväxtskolan är ett näringslivsprojekt i samarbete mellan Sparbanken Syd, Europeiska socialfonden och Ystad, Tomelilla och Simrishamns kommuner. Målgruppen är etablerade företag med 2-50 anställda som vill satsa på ökad tillväxt. Men vad innebär då Tillväxtskolan lite mer konkret? Huvudsakligen är Tillväxtskolan ett individanpassat utbildningssystem där varje medarbetare i de här företagen ska få en rejäl möjlighet att kompetensutveckla sig. Och genom det bli ännu bättre på sitt jobb och genom det lyfta företaget ett snäpp till. Det är liksom grundidén. Till det så lägger vi då till att företagsledarna får träffas och nätverka, få inspiration för nya idéer. Och vi har också ett antal seminarieserier
Plus att vi har en eller ett par stycken konsulter som kommer ut i företaget med just det företagets specifika problem eller möjlighet och hjälpa dem som bollplank. Om vi tittar på marknadsutveckling. Vad har hänt under tiden med tilläggsgruppen? Det har blivit lite förändringar i hur vi tänker framförallt. Vi säljer över hela landet och innan har vi tyckt att det är helt okej. Vi behöver inte vara starkare här än någonstans. Vad har förändringarna om man tittar i stort från de 2 år tillbaka? För det har vi har fått fler kunder, större kunder, desto större en kund är, kan man säga, desto mer jobb tar det, mer tid. Du måste lägga mer tid på en större, helt klart. Hur har då arbetet fungerat rent konkret ute hos företagen? Det har fungerat så att man fick ju uppgift att analysera och vara kritisk. Exakt hur ser ditt företag ut? Hur har du verkligen din situation idag? Och utifrån det, och med mycket bra coaching för sig från utbildare och föredragshållare, få upp idéer och hur man kan applicera det till mitt företag. Hur skulle jag vilja att det här ser ut? Och sen följa upp det hela och se vilka förändringar har vi gjort? Vilka delmål har vi uppnått? Var har vi våra svaga punkter? Var är vi jättestarka? Det är minst lika viktigt att veta var är jag jättestark och varför är jag stark där och varför är jag inte stark någon annanstans. Det är guld värt. Innan det sista halvåret här så har jag alltid sagt att förstudien, alltså så att säga när vi satte oss ner och gjorde alla de här affärsplanerna, tillväxtplanen och kompetensanalysen, att det var den bästa biten med tillväxtskolan. Nu är jag faktiskt inte riktigt så säker på det, för jag känner att service- och affärsmannaskapsutbildningen och den som alla anställda har varit med på, jag tycker de har gett jättemycket. Och framförallt när det gäller attityden till hela, eller till hur vi ser på hela vårt jobb och vad vi gör. Och att det finns en helt annan stolthet i att vi jobbar på Gebo. Och det är faktiskt rätt häftigt. Det var först ett startmöte där vi var med. Och då kändes det som man förstod att det kommer inte bli en dans på rosor, utan det kommer bli ett ganska tungt arbete och lägga ner mycket tid på det och att det var väldigt genomtänkt. Och sen var det ett antal möten, en process innan man kände att man var igång med det, så att säga. Så det var en liten startsträcka innan man förstod exakt hur det skulle läggas upp och planeras. Vi har ju tidigare pratat mycket med våra leverantörer till exempel, liknande, men det blir så här, du har fortfarande skygglapparna på dig lite grann, va? Men det har verkligen tillväxtskolan plockat bort skygglapparna för en, att man börjar se lite bredare och man tänker att det är fler än jag som har det här problemet. Och det är allt alltså från personal till marknadsföring och det är hur mycket som helst, det är jättemycket, det är en toppen grej alltså. Visioner har vi haft, men inte tydliga, och ingen tydlig målsättning har vi inte haft. Det kommuniceras ut idag på ett helt annat sätt till personalen och alla vet vad vi strävar, vad målet är, vilka resultat vi förväntas ha och lite vad de ska jobba efter. Det var en bra spark framåt och att pränta ner tydliga mål och jobba om affärsidén och affärsplanen och överhuvudtaget att få en plan, en 5-årsplan. Så det hade vi inte haft tidigare. Efter nästan 3 år är tillväxtskolan slut för den här gången och responsen från deltagarna är uteslutande positiv. Men vilka effekter och konkreta resultat har man egentligen uppnått? Jag tror att för de som går tillväxtskolan så kommer det här att innebära en liten nytändning. Och i och med att vi kommer att starta upp en ny tillväxtskola så kommer de till fortsätta att få vara med där i vissa seminarier och att de nätverken håller ihop. Och istället för 50 företag så är det då 100 företagare som börjar träffas och umgås och kanske börjar göra affär tillsammans.
Så att effekten, vad vi ser hela tiden, det är ju så att det här ska ju hålla i. Det är inte bara ett projekt, utan detta är en tanke som sen ska utvecklas vidare. Så att jag tror att tillväxtskolan kommer att finnas här i många år framöver i en eller annan form. Vi har skapat tre stycken stöttepelare eller grundpelare i företaget genom tillväxtskolan. Att fokusera på att vi är ett företag oavsett vilken ort vi finns eller var man är anställd. Att vi är ett Lindstens Elektriska kundbemötande och sen en tydlighet mellan medarbetare och gentemot kund som vi har byggt upp genom tillväxtskolan här. Det kommer vi naturligtvis att fokusera på och fortsätta jobba med framöver också. Tillväxtskolan har fått oss att öppna ögonen så att vi har tagit in en extern styrelsemedlem till exempel som håller piskan på ryggen lite grann. Och han står ju för kontinuiteten lite grann nu att putta fram oss hela tiden. Vi har någon att rapportera till. Det har vi inte haft tidigare. Då har vi haft oss själva att rapportera till. Och har då valt mellan att göra en affär och ha en kund som behöver hjälp, så har det som varit prio ett. Och då har det andra fått ligga tillbaka, och det har det gjort ganska många år. Men nu har du någonting, nu har du en deadline, nu har du en datum där du måste göra nästa grej och nästa grej och nästa grej. Och det är det som driver en framåt, det är det som driver oss allihopa framåt här ju. Så att det blir ett levande dokument som vi är affärsplanen och att tillväxtskolan fortsätter. Det är de har börjat på. Min roll har förändrats, jag har blivit mer kontor för min del, vilket har egentligen distanserat mig mer från personalen än tidigare, för jag har varit alltid mitt nere i butiken tidigare. Men att jag upplever att idag har jag deras fulla stöd och vi har kul ihop, alla anställda, och vi har bestämt oss, vi tar problemen direkt när de kommer. Vi låter dem inte gro som vi kanske gjorde förr och gick i långbänk, utan nu tar vi det klockrent och sen kör vi. Det konkreta resultatet av tillväxtskolan nu, det är att vi har ett betydande större utbud av resor. Vi har ett större engagemang hos personalen och vara med och utveckla resorna. Det vill säga, ser liksom direkt. Dessutom så är det ju det nätverket som är skapat med andra företagare och med deras anställda som vi ser att vi kommer till att stå nytta av. Alla killarna ute på verkstaden har truckkort, så det betyder att vi behöver inte avbryta produktionen för någon speciell anställd för att gå ifrån och lasta eller lasta av. Det är en liten grej, men det betyder ganska mycket i det dagliga. Sen har vi gått fotoutbildning och gjort en fotostudie, så att vi håller på successivt att bygga upp en bildbank på våra dörrar. Vi har ju vuxit ganska mycket under den här tiden som vi har varit med i tillväxtskolan också. Trots att det har varit kris och alltihopa det, så har vi med facit i hand gjort en bra resa. Och vi står idag rustade för att göra en ytterligare expansion, vilket kommer att möjliggöras inom kort. Eftersom vi har gått vidare, vi bygger en ny fastighet, tre gånger stort som vi har idag. Och i den planen för tillväxten så kan vi ju då konstatera att vi har ju börja titta på flera områden som vi kanske inte har kunnat av praktiska skäl ta oss in i, för vi har inte haft plats. Så att det finns mycket i pipelinen som ligger och ruvar nu, så att vi räknar väl att om ett års tid så ska vi ha en rätt så bra struktur på vart vi är på väg. Det som jag är väldigt, väldigt stolt över, det är ju sättet vår projektledning har hanterat projektet. Jag är väldigt stolt över företagarna som har deltagit, vilka kvinnor och män som har deltagit och tagit detta på fullt allvar. Och slutligen kan jag säga att jag är väldigt, väldigt stolt att representera Sparbanken Syd som har hållit i detta projektet på ett fantastiskt fint sätt. Det får jag säga att coachningen och ledningen i tillväxtskolan har varit ett fantastiskt stöd. Jag tror inte det hade gått att genomföra om vi inte hade haft en sån brinnande energi hos projektledarna. Vi företagare har ju ett vanligt arbete att jobba med också, så att säga. Och då krävs det att man har engagerade coacher som jagar en och verkligen ser till att saker och ting blir gjort. Annars är det lätt att jag tar det imorgon eller jag tar det nästa vecka, så blir det inte av. Och man hade inte klart av det själv, utan jag tycker det har fungerat jättebra.
Utan Europeiska socialfondens hjälp så hade vi aldrig klarat detta, och jag kan bara säga att samarbetet där har fungerat fantastiskt bra. Jag har hört massa skräckhistorier tidigare, känner inte igen någonting. Jättekul. När man tittar på tillväxt så är det inte bara effektivitet. Det är lika mycket energi. Jobbar man på ett ställe där det är högt i tak och alla är glada och man har roligt tillsammans, samtidigt som man faktiskt får någonting gjort, då är det ett toppenställe. Och det ser jag gärna att vi är här. Att det känns roligt att gå till jobbet, vi får mycket gjort, men vi har också trevligt tillsammans. Samtidigt som Anna lyfter blicken och siktar mot framtiden så börjar en ny kull förväntansfulla deltagare i den nya tillväxtskolan. Under de kommande åren ska de slipa försäljningstaktik, förbättra ledarskap och genomgå utbildningar för att inspireras och öka tillväxt och lönsamhet. Projektägaren är densamma, likaså samarbetspartners och projektledning. Men nu har en ny rektor tagit över rodret. Och vi avslutar vår resa med att be henne säga några ord om den nya tillväxtskolan. Ja, den nya tillväxtskolan, den kommer liksom bara som på rull. Nu kan vi inte sluta. Vi kör detta, nu kör vi tvåan och sen, jag vet inte var vi ska stoppa. Detta, självklart, vi vill att fler ska få uppleva samma sak som de 50 första företagen. Och ju fler vi är, ju fler vi nätverkar, ju fler vi samverkar, vi blir omotståndliga i den här regionen.